Ja, men okej. Okay. Ja. Men alltså okej. Okay. Ja, är du nöjd nu? Jag är jättenöjd, men jag, de, vi kan ju inte spela hela pjäsen med den där framför. Nej, men den öppnas ju så. Det är klart, alltså, ja. Så va? Så helt ut. Och bilen kommer inte vara där, utan den kommer bara... Den ska bara in och sen ska den ut igen. Se ut igen. Och den kommer att vara stött. Det är så kul. Nej, men den går inte back. Den ska bara på halva vägen. Så, nu är vi här ute. Men sedan så ska jag då se. Var? Där kommer du ut. Men jag kan få göra något annat. Vi kan säga. Men i öppningsscenen kommer du där. Ja, men berätta inte kanske. Nej. Men där, tänk. Så. Och sen lite kanske. Och så kommer Magnus Härestam här. Men detta är då slottet Rosendal. Detta är Rosendal och det är Greta Molin som spelar huvudrollen. Ja. Det är du som spelar huvudrollen, du är det där. Staty. Är det en staty? Ja, staty av Greta. Och det här, de här är fuskarna då. Hon har tagit med sig från Paris. Det är statyn som spelar, ja. Greta Molin som spelar. Som oh, ja. Ja. Nej men alltså allvarligt talat, ja. Så ja, vi ska vara allvarliga nu, ja. Så kan man ju spela här uppe då också, va? För Greta Molin är här kanske också här uppe på balkongen, så fin. Vem är Greta Molin? Ja, men det är ju jag. Ja. Du är Greta Molin, ja. Stjärnan i pjäsen. Ja. Och? Som äger det här slottet. Ja. Och kommer från Paris. Hon har en gång varit en världsstjärna i Paris. Ja. Men har nu liksom slutat att bo på det här slottet. Så kommer det en massa... Någon kommer i den här bilen. Nej, men det är inga hippies här i den. Nej. Alltså, nej. Make love, not war. Ja. Så det utspelar sig på 70-talet? Just det är en riktig 70-talspjäs. Ja. Är det någon musik med? Där är musik. All möjlig musik. Ja. Det är diskomusik. Det är franska chansons. Ja. Så det blir dans och så? Ja, dans. Mycket dans. Många. Det bästa jag frågar till dig innan jag Ja, men det är en stor ensam. Det är stor. Ja, det är det. Men det är många rysare med den här pjäsen. Ja, ja. Eva, det är Kalle. Vilken Kalle? Vilken Kalle? Och så är det Gittis. Birgitta. Ja. Och så Robban som också heter Rydberg. Alla heter Rydberg. Alla heter Rydberg. Jag heter Mikael Rydberg. Anders Rydberg. Och det här är Rydberg igår. Magnus Rydberg. Ja, det här är en Rydberg. Inte prata med honom. Nu går vi och tar en biff Rydberg. Och så kan ni se resten sen. Ja. Det kommer. 17 juni är det premiär. 17 juni, biljetter till priserna 100 kronor. Nej! Jag har 70-talspris. Jag har 70-talspris. Nej. Men så fort. Vi ses. Nu orkar hon inte längre. Hej då.